Här är en översiktskarta över Ronneby, över det område jag ska prata om nu. Ronnebyån kommer alltså uppifrån Småland och Kallinge här. Silverforsen ligger här ungefär och ån fortsätter ner mot, här ligger området Bergslagen i Ronneby med en dammlucka här. Och så rusar vattnet ner till ett litet kraftverk som finns där idag. Och så fortsätter den ner mot havet i Ronneby hamn. Här har vi alltså Silverforsen. Vi har Ronneby här nere. Sörby ligger här uppe. Och Silverforsen är alltså den del av Ronnebyån som har runnit på båda sidor om Lycksalighetens holme här. Och här finns alltså broarna som jag har filmat idag. Vi har den första korta bron där. Sen är det två broar på den sidan om ön. Och så går man upp här. Det röda här är en promenadväg, cykelväg, grusad. Där man kan gå, och den är belyst också. Här ligger den långa bron som jag har filmat. Och sen kommer den upp på Solosvägen här i Sörby. Den här Silverforsen, man ser lämningar efter dubbar i berget. Man ser en uppbyggd ränna här där vattnet har runnit. Och det förmodligen har suttit ett kvarnhjul. Det ska ha legat ett stärkelsebruk här någon gång. Frågan är alltså när det är. Därför att vattnet är inte forsande idag. Eftersom det är uppdämt nere vid Bergslagen. Ja, här ser vi en av broarna från ett annat håll. Och här är ytterligare en bro. Och tittar man noga här så ser man gammal byggnation. Här är tydligen en ränna där vatten har flutit förbi. Kanske 100 år sedan. Och allt är igenvuxet. Här kan man verkligen tala om glömda tider, gammal industri. Här är nu vid Silverforsen igen. Vägen går här. Man kan köra rullstol, man kan vandra, man kan cykla. Nere där ligger de korta broarna och Lycksalighetens ö. Längre på dragen. En jättelång bro tvärs över hela ån. Och dit är jag på väg nu.
Nu har jag alltså passerat den längsta bron över Silverforsen.